Iteration. Ja, vad är det för något? Jo, upprepning såklart då. För jag menar, vi vill ju ofta i våra program upprepa exakt samma sekvens. Med instruktioner, med satser. Och det här är ju ett sätt att göra saker och ting istället för att skriva exakt samma sekvens med satser flera gånger. Så då, vi ska skriva saker och ting en enda gång och sen så kan vi då se till att de här utförs flera gånger. Och där igen, precis som när det gäller selektioner, så kan vi göra iterationer på lite olika sätt. Vi har någonting som heter while-satsen, som är någonting som kallas en förtestad upprepning. Det vill säga innan instruktionerna, satserna, ska göras så kontrollerar vi att de ska göras. Sen har vi då eftertestad upprepning, som det kallas då, är do while-satsen. Och här görs satserna en gång, sen kontrollerar man, ska de göras fler gånger? Ska vi fortsätta göra dem? Och sen så har vi någonting som bestäms, som man kallar då bestämd upprepning, som också är egentligen en variant av förtestad upprepning. Som vi använder oss av när vi vet exakt hur många gånger vi ska göra någonting. Ska vi göra någonting 10 gånger och vi vet det där innan loopen kör igång, för man kallar det här loopar då, att den ska snurra runt. Vet vi att det ska göras 10 gånger? Okej, då använder jag en for loop. Vet jag inte riktigt hur många gånger en sak ska göras, då kan jag använda while-satsen. Och vet jag att en sak ska minst göras en gång, då använder jag med do while-satsen. Det är väl ofta en fråga som dyker upp här. Efter några veckor, ska jag använda while-sats eller for-sats? Mm. Vet ni hur många gånger en loop ska göras? For-sats, annars while-sats. Mm. Kan man väl sammanfatta det. Och det som vi ser här nu då i bilden ovanför huvudet på mig här nu då, det är ju just en while-sats. Skulle det kunna vara. Där vi har ett villkor, och i villkoret sant så utförs instruktionerna. Sen så går man upp och kontrollerar. Ja, ska jag fortsätta göra instruktionerna? Ja, fortsätt göra instruktionerna, satserna. Och då gör man dem på nytt igen. Och sen upp efter att de har gjort så kontrollerar man då villkorsuttrycket. Och när det blir falskt så hopp. Så avbryts loopen och exekveringen av programmet fortsätter efter while-loopen. Mm. Jag ser ett exempel på while-satsen. Det påminner lite om if-satsen egentligen. Så det är bara att vi använder och reserverar ordet while istället för if. För fortfarande har vi ett villkorsuttryck och sen så har vi då de här klammerparenteserna. Som vi ska behandla och tänka på samma sätt som när det gäller if-satsen. Det vill säga, oavsett hur många satser vi ska ha där, så ska vi använda oss av klammerparenteser. Och så länge som det här villkorsuttrycket är sant här nu då, så ligger man och snurrar runt i den här loopen. Så i det här fallet, exemplet, så har vi då en summa som vi initierar, är sam som vi initierar då till 0. Och sen är det egentligen, problemet är ju inte formulerat där, men hur många gånger kan jag lägga 42? Eller rättare sagt, vilken summa kommer jag till om jag lägger till 42 till den här summan då? Ända tills vi överskrider 500. Mm. Tydligen så stannar vi på 504 då. Mm. Så då ligger det snurrar runt då. Summa är lika med sum plus 42, så nu undersöker de fall sum är mindre än 500. Så länge som sum är mindre än 500, ja då lägger vi på 42, lägger på 42 och 42, ända till sum är just där 504. För då är 504 är ju inte mindre än 500. Och då bryts loopen och summan skrivs ut då 504. Ja. Där den är väl rätt så rakt fram den här också, tror jag. Ja, och det som brukar vara problemet i början, det är det här med mindre än och större än. Vilken är vilken? Och det finns väl lika många minnesregler som det finns programmerare, kanske. Man kan ju enkelt tänka som så att det där tecknet är ju, det börjar med mindre och blir större. Ja. Så då kan man tänka summa mindre än 500. Och är det på andra hållet så är det större än 500. Mm. Eller någon krokodil som äter upp det största brukar det också vara. Ja, det finns så mycket. Men försök lära er den där. Den har ni nytta av att kunna. Och jag tror vi nämnde de här villkorsoperatorerna sist, va? Ja, jag kommer inte ihåg, Johan. Annars riktigt. Står det i boken. De behöver man läsa på om inte annat och få till sig det. Ja, det är ju rätt så naturligt just med if-satser och while-satsen och sådär. Så
då får man titta på det där. Dual-satsen, den fungerar ungefär på samma sätt, men här ser ni nog, vi har do och sen satsar och sen villkorsuttrycken. Så det här kallar man då eftertestat, eftersom efter satserna då så testar man villkoret då. Och det här medför ju när man använder den här konstruktionen så är det alltid garanterat att köras minst en gång, det som står i själva loopen här nu då. Så i det här fallet här nu, exempel som finns där, så har vi, låter vi variabeln i få värde 10. Sen så skrivs det då ut 10 och ett mellanslag. Och det här så ökas i:s värde så att den blir, i blir 11. Och 11 är ju inte mindre än 10, det blir ju falskt. Redan direkt i det här fallet. Redan direkt, men det kommer ju göras minst en gång i alla fall. Ja. Skulle i varit 100 från början så skulle det fortfarande också gjort en gång minst. While-satsen, do-while och for-loopen också. De som är vanligast tror jag väl ändå, det kan vi väl säga då, while och for-loopen då. Och skillnaden mellan while och for-loopen, för de här är ekvivalenta, det vill säga man kan byta ut den ena mot den andra, det är att for-satsen, den använder vi oss alltid av när vi vet exakt hur många gånger vi ska göra en sak. Och den här är lite bökigare att nästan att förstå hur den fungerar. Som seniorprogrammerare så tycker man att den här är nästan enklare, för här kan jag bara läsa for och det som står efter for, så får jag reda på att aha, den här grejen kommer att köras 10 gånger. Det ser jag bara genom att läsa en enda rad här. Eftersom det första som man gör här då, det är att initiera en räknare. Vi börjar med att sätta i till 0 och sen därefter då, som man separerar med ett semikolon. En av de få gångerna som vi i den här kursen jobbar med semikolon, det är att vi kan skriva villkorsuttrycket här då, så att i mindre än 10, så länge som i mindre än 10 gör vad då? Jo, det som står mellan klammerparenteserna, och i det här fallet så står det output plus lika med i och så vidare. När det har gjorts då så går man upp till den tredje delen av det som är en del av for satsen där uppe. I++, då ökar man sig i:s värde med 1. Och därefter går den till villkorsuttrycket igen då. Och då har i-värdet 1 i det här fallet, för 1 är ju mer än 10, så loopar den runt här helt enkelt. Och det som kommer att skrivas ut det här, det är 0, 1, 2, 3 och så vidare. Så är det. Är det här någonting du vill att vi ska koda ihop? Ja, vi har 10 minuter på oss, Johan, så det kanske vi kan ta oss tid att göra. Det behöver inte bli så. Om inte annat kanske du kan lösa det. Okej då. Skapa ett JavaScript-program. Surprise. Som ska skriva ut ett antal hälsningar utan att bryta mot principen dry, don't repeat yourself. Tänk först, koda sedan. Och så resten av det som jag har visat två gånger här. Okej? Så då börjar man med analysen. Vad innebär den här problembeskrivningen egentligen? Den är ju ganska luddig, vi vet inte riktigt. Vi ska skriva ut hälsningar. Jag kan väl skriva ut hej då? Ja, det är väl en hälsning. Ja. Ja. Och jag ska skriva ut ett antal gånger. Hej, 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 hej. Ja. Och då, min första, så skulle man kunna tänka, ja, men då skriver jag konsol-log. Hej, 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 hej. Ja. Men då kommer vi till det här följdvillkoret här. Att vi inte ska bryta mot principen dry. Mm. Och om jag skulle vilja skriva ut hej 1000 gånger. Ja. Så dels blir det ganska jobbigt att sitta och skriva hej på tangentbordet. Eller kopiera och pasta in det. Men dry betyder helt enkelt att som när vi programmerar så vill vi undvika i möjligaste mån att upprepa oss. Vi försöker minimera upprepningar. Ja, det är väl så jag tänker. Nu har du säkert någon fin text. Nej, det vet jag inte. Ett antal betyder att flera hälsningar ska skrivas ut. Vi står oss fritt att göra det. Ja. Att inte bryta mot principen dry innebär att en och samma sats bara får förekomma en gång. Mm. Det går alltså inte att hårdkoda in till exempel 7 hälsningar, konsol-log. Jag skulle kunna göra det. Ja, jo, men då är det bara en sats. Ja, men och så konsol-log, hej, och konsol-log, hej, och konsol-log, hej. På något sätt måste en hälsning upprepas tillräckligt antal gånger. Mm. Lagar många hälsningar som ska göras.
Så länge som det finns minst en hälsning kvar att göra, skriv ut hälsningen och minska antalet hälsningar som är kvar att göra med ett. Ja, så får man göra det där då. Mm. Och sen när man har allt gjort det där färdigt så skriver ut med den allt är klart. Mm. Ja. Ja, kör vi. Tar vi bort det här vi hade. Let number of greetings. Mm. Det här kan jag bara kommentera en sak. Det här är ju kanonbra namngivning då. För det talar om direkt vad det är för någonting som det här handlar om. Och man ska inte vara rädd för att använda långa variabelnamn. Nej. För det ökar läsbarheten av koden så enormt mycket. Dels för någon annan som tittar på koden och sen framförallt för en själv när man själv sitter och kollar. Vad var det här betyder egentligen? Skulle Johan ersätta det här med X så kan det här vara precis vad som helst. Eller N ja. Som skulle vara eller X eller ja, vad som helst. Nej, bättre att vara tydlig. Mm. Sen är det så då också, om jag ska göra någonting med number of greetings, jag behöver ju inte skriva det där. För skriver jag namn och trycker enter ja, mm. så utvecklingsverktyget hjälper oss i det fallet. Ja. Du behöver inte vara rädda för långa variabelnamn. Jag skulle skriva ut... Vad skulle jag skriva ut? Jag skulle skriva ut... Det där skulle jag skriva ut 100 gånger. Ja. Just det, hade du kunnat kopiera den här raden och klistra in den 99 gånger så hade vi löst det här. Och sen hade jag fått göra så här för att man lär sig att man ska vara ännu snabbare så gör man sådär. Ja. Så någonting. Nu har jag kanske gjort det där då. Ja. Nu testar vi. Jag fick till och med ett fel, för nu har jag råkat ja, när jag copy-pastar så gick det fel. Men det där inser man ganska snabbt. Att det bryter ingen, mot principen ja, dry. Ja, absolut. Mm. Det är ingen framkomlig väg. Det blir jättesvårt om vi ska uppdatera det där. Men återigen, här kan vara bra att provköra det här nu då. Så att vi vet att i alla fall det du har skrivit nu fungerar. Ja, hej. Hej kommer ut, men det kommer bara ut en gång. Det ska komma ut 100 gånger. Ja. Hur gör vi då? Då har vi tre val. Ja. Fast inte val i koden, men vi behöver göra tre val. Vi behöver välja om vi ska ha en do while, en while eller en for loop. Och då sa du ju, när vi vet hur många gånger vi ska göra någonting kan det vara lämpligt med en for loop. Yeah. Så jag skulle nog välja en for loop i det här fallet. Och samma sak här brukar jag göra när jag skriver en for loop, så börjar jag sådär. Sen kan man ju om man vill sätta till dem där också redan från början om man känner sig osäker. Så att man inte glömmer bort dem där. För det här är ju grunden som vi har här. Ja. Jag tänkte jag skulle göra den lite större. Så. Konsolloggen lägger jag in i for loopen. Ja, vad händer nu om du kör programmet då? Går det? Det kan gå, fast det händer nog inget. Jaha. Nej, den fastnar jag. Det blir nog en oändlig loop kallar man det här. Den snurrar på, snurrar på, snurrar på. Det är bara så länge som vi har ström. Precis, så då ska vi vänta eller dra ut strömmen. Nej, då är det ofta Ctrl-C kan man ju testa, eller olika varianter av Ctrl-C. Jag tryckte Ctrl-C och då avslutar den direkt. Ibland, det här beror väldigt mycket på terminal och vilken typ av program det är. Ibland är det Ctrl-C, ibland är det Ctrl-C två gånger, ibland är det Ctrl-X, ibland är det... Ja, någon form av kombination av de där tangenterna brukar avbryta om man har fastnat. Vi skulle ha ett startvillkor. Japp. Och då behöver vi en loopräknare. Eller brukar man använda i? Ja. Jag tycker nog det är lämpligt i det här fallet. I brukar man använda som iterator, en loopräknare eller vad du kallar det. Det kommer inte därifrån. Men nej. Det fanns ett språk, eller finns ett språk som heter Fortran. Som använde i som en... Som talar om att det var ett heltal. Alla variabler som börjar på i blev av typen integer. Men, men vi kan se det som en iterator. Ja. Hur länge var ju nästa då? Alltså vi började med startvillkor, sen så har vi ett villkorsuttryck. Mm. Och då var det så länge som i var mindre än 100. Mm. Då skulle jag kunna, just det här tempot, skulle jag kunna skriva sådär. Ja. Kan väl återkomma till det. För vi skulle göra det här så länge som vi inte kom upp i 100. Och sen då, som du sa, så körs innehållet i blocket och sen behöver vi räkna upp i varje gång. Och jag väljer att göra det med i plus lika 1, till exempel. Ja. Eller i plus plus, det är vilket som. Men jag gör sådär. Så, det här borde kunna fungera. Och så sätter du inte 100 utan 5. Vi ändrar den till 5. Ja, då måste jag ändra där också, för jag inte glömma att jag behöver ändra på två ställen här nu. Och här är ju redan, här ser man problemet då. Att om jag nu, om den där femman som står där ändå alltid ska vara samma som det här. Men varför inte använda den här variablen istället? Och sätta in den där femman i.
Sådär. Då har vi spesat det här uppe istället. Number of greetings. Så det blir lätt att se ifall vi får ut 5 stycken hej, tänkte jag. Ja, 100 är lite värre. Ja, 3 fick vi. 1, 2, 3, 4, 5. Fungerar. Ja. Kan vi inte köra i debuggen då? Som du sätter en brytpunkt på rad 9 där. Just det, vill vara uppe. Så, och det syns nog ganska så bra. Ska jag väl lära mig vilken det där är, om jag kan använda den på detta tangentbordet. Jag stegar ett steg, för här har inte hänt någonting ännu. Vi ser att number of greetings är nu 5. Mm. Och nu går vi in i for-loopen. Då ser vi att modulen här har nu number of greetings, och sen så är vi inuti blocket i for-loopen, och då har vi i helt plötsligt där. Mm. Just det, och i är hittills odefinierad. Stegar, det första som hände, det var att i blev 0. Mm. Villkorsuttrycket kördes, och nu så kommer den ner till att den ska skriva ut det här första gången. Yep. För att i var 0 var mindre än number of greetings. Hoppa upp igen. Ni ser nästan var markören hamnar, va? För jag tror den verkar ändra sig. Ja, den flyttar sig till, ja, till i plus lika 1. Och när den där körs nu, då kommer ju i gå från 0 till 1. Sådär. Mm. Sen utvärderas det här igen. Och då ser ni det under variables block där. Att i svärde som har blivit förändrat här nu är den lite, jag vet inte, highlightad kanske att ta i, men den är markerad. Det syns att det svärde har ändrats av den senaste satsen som exekveras, eller uttrycket. Och då testar den här igen. Om i är mindre än number of greetings, och det var den, då skriver den ut hej och så ökar den med 1. Och nu kör jag på lite här. 2, 3, 4. 4 är fortfarande mindre än 5. Ökar upp den, och den här gången blev den 5, och nu ska den utvärdera det här, och 5 är ju inte mindre än 5. Mm. Så nu borde den avbryta i det här fallet. Men vi skulle göra 5 gånger ju. Ja, fast 0 börjar ja, ju på börjar det. På noll igen. Så nollan är ju den första, så det är därför den avslutar på 5 här nu då. Gör jag det, då ser vi att den hoppar ut direkt för att nu var i för stor. Och nu är i borta också, det är faktiskt ganska viktigt. Ja. Och det är för att i lever bara i for-loopen. Vi har inte tillgång till i utanför. Nej, eftersom Johan skapade den här räknaren då, som i är ju, så använder du det av lett. Och lett har ju block-scope. Mm. Så den är bara giltig inom for-loopens block. Ja. Och utanför den så finns den inte. Det här skulle man ju kunna löst om vi hade kunna tänka oss att vi kan ändra den där, så skulle man kunna lösa det här på ett annat sätt. Men jag tycker det här är den tydliga lösningen, och på ett sätt som man kan lösa väldigt, väldigt många problem på kommande. Så att jag tycker kör på den här. Det finns andra möjligheter också. Det går att frågan vi fick här nu då, skulle man kunna, kan man, och det här, man kan ju skriva det här som en while loop som du sa, men kan man skippa det där och sen lägga det där istället? Det, och det är egentligen samma sak, men nu är det alltid risk att man gör någonting annat här under, och sen så faller det där bort. När vi jobbar i en for loop så tycker jag att då ska man utnyttja de här 3 delarna och inte ha en separat räknare någon annanstans. Nej. Använd en while loop i så fall. Ja. Det är samma sak, att vi kan flytta ut den här såklart. Vi skulle kunna flytta ut den och lägga den tidigare och inte initiera den i loop. Men det blir samma sak här då, utan försök nyttja for-loopen på det här sättet. Vad menas med plus lika med 1? Då ökar man variabelns i värde med 1. Det är samma sak som att skriva i är lika med i plus 1. Eller ännu kortare, i plus plus. Mm. En sista sak då. Ja, jag har 10 minuter. 8 minuter på mig. Oj, vad var det? Det var ungefär vår ström. Det var strömmen. Ja, jag fastnade. Ja. Det är lugnt, kör du på. Ja. Orientering kan vi säga det här. Man måste först bli bekväm med de här looparna och såna här grejer innan man kan börja lukta lite närmare på de här sakerna som continue ändå innebär. Men man ska veta att man kan när som helst inuti en loops kropp gå upp till villkorsuttrycket, och det kan man göra med continue helt enkelt. Då hoppar man över resterande delar
och satserna som finns då i loopens kropp. Som i det här fallet här nu då i for-loopen här då. Om det är som så att i är jämnt delbart med 3, då ska inte den här läggas till strängen output. Och det där gör ju såklart då att outputen blir 1, 2, 4, 5, 7, 8. Trots att vi går från 0 till och med 9. Den skippar var tredje. Så continue, finns det någonting som heter? Innan det hoppar jag över. Jag förstår inte varför det blir så. Man kan också bryta en loop. Och det här är nog mycket, mycket mer vanligt än egentligen i continue. Att man vill avbryta en loop om det är någonting inträffar. Och det kan man göra då med break. Och då fortsätter exekveringen efter for loopen. Så i det här fallet, om i är lika med 4 break. Okej, okay, då bryter du for loopen. Och följaktligen så struntar den i att räkna upp i till 5, till 6, till 7, till 8, till 9. Och till 10 också för den delen. Så break, bryta en loop, continue om man vill börja om så att säga i loopen eller hoppa till nästa iteration då. Och det kan jag säga, jag har skrivit det som en liten grön punkt om det. Det är många som anser att det här är bad practice att använda eftersom man bör försöka skriva koden på ett sånt sätt så att man inte behöver använda continue, för det här ofta innebär liksom att det blir svårare att förstå koden. Så fick jag lära mig en gång i tiden, och jag har väldigt svårt för dem där själv, även om det kanske inte är bad practice. Ja, det var nog inte du, men var det inte det? Nej, det kan ha varit någon på mitten på 90-talet till och med, lärde mig programmera. Då var det Y24 att använda dem där, tror jag. Du kan också ha sagt det till mig någon gång för länge sedan. Ja, vi fick ju bara en kommentar, jag bara återgår till den lite snabbt så jag får besvarat den. Ja, det är inte riktigt samma sak och jag håller med. Om man tar den här och lägger ut den utanför loopen på det där sättet. Om ni kommer ihåg när vi körde den här så försvann i och med att for-loopen avslutades. Lägger jag ut den på det här sättet, då kommer den att behålla sitt värde som då var 5. Så att i kommer att vara 5 efter den här loopen och vi kan då nyttja det där på något sätt. Men jag tycker fortfarande att använda en while loop då. Ja. Så låter vi den vara. Hopp!